Ja, tack så jättemycket. Det är jätteroligt att få vara här och få tala i det här forumet. Och det jag ska tala lite grann kring, det är vad man ska kunna beskriva som kampen om kulturen, kampen om kulturarvet. För det existerar en sådan och har gjort under väldigt lång tid egentligen. Men det är nu som den här kampen på många sätt börjar att uppmärksammas allt mer. Den börjar att hamna i ett medialt fokus. Vi börjar att få en debatt kring vad ska ställas ut på museum egentligen? Vad är viktigt att bevara? Vad ska vi ha för utställningar? Vilka böcker ska köpas in till biblioteken? Vilka ska inte köpas in till biblioteken? Hur ska vi förhålla oss till de olika kampanjer som drivs, de olika intressen som plötsligt kolliderar? Det är också, för att anknyta till föregående talare, så att vi inom den här sektorn sitter inne med någonting som kommer att bli extremt viktigt i en framtid. Någonting som är vår paradgren i många fall. Källkritiken. De som läser olika humanistiska ämnen, historia och annat, de kommer att finna att de kommer att ha en lysande arbetsmarknad i framtiden som analytiker. Därför att källkritiken, förmågan att hantera stora materialmängder och sammanfatta de här och föra kritiska resonemang kring detta är tekniker som kommer att krävas för att hantera de informationsflöden som vi ser idag. Det är tekniker som kommer att krävas för att beslutsfattare och andra ska få underlag som är relevanta. Egentligen vill jag säga initialt att vi borde sträcka på oss och marknadsföra det som är vår styrka. Att vi borde ta upp kampen med statsvetare och andra när det gäller att delta i en samhällsdebatt. När det gäller att göra analyser. När det gäller att tala om att så här ser det faktiskt inte ut. Men det är en liten introduktion till den här striden om kulturen. Och den här utmanas på många sätt utav den nya formen av aktionskampanjer som olika intressen driver. Vilket tvingar institutioner att ta ställning. Det tvingar fram diskussioner. Men det har också naturligtvis många andra baksidor. I den formen av att vi plötsligt ser olika former av kampanjer riktade mot institutioner. Kampanjer riktade mot enskilda chefer, medarbetare på olika former av kulturinstitutioner. Som i praktiken kan utlösas av närmast vad som helst. Ändrar du en basutställning på ett museum till exempel, så utmanar du en bild av hur en ort ska framställas. En bild som är extremt djupt förankrad i de människor som bor på den här orten. Därför att alla skolbarn besöker ett museum.
Där berättas orten, traktens historia. Vad som var viktigt. Vilka som var viktiga. Yrkesgrupperna, utvecklingen, regionen, kommunen, storhetstid. Det finns manifesterande där. Om det då plötsligt kommer en ny forskning som visar att någonting som alla hade uppfattat som självklart kring ortens historia inte längre är självklart. Att det kanske inte var riktigt sant, den här lokala myten. Eller den här industrin eller fabriken spelade kanske inte en sån central roll för etablerandet av framtiden i den här kommunen. Eller dess tidiga historia långt tillbaka i tiden kanske inte såg ut på det där sättet. Då utlöser detta ofta mycket kraftiga reaktioner. Och en våldsam ilska. På samma sätt kan utställningsprojekt där man fogar in nya gruppers historia, minoriteters historia eller olika mörkare sidor, olika former till exempel av övergrepp som ägt rum på anstalter på orten, till exempel de gamla mentalsjukhusen, fattigvården, vanvård av barn, medicinska experiment på olika anstalter. Minoriteter del av en historia. Eller ett politiskt förflutet som inte alltid kanske var den här framåtblickande bilden. Det här byggandet av demokratisk process. Så kommer det också att möta väldigt många reaktioner och en väldigt mycket ilska. Många institutioner har inte varit beredda på den här formen av vred. Och vad bottnar den i egentligen? Den bottnar väldigt ofta i att föreställningen vi har om det förflutna och om oss själva är väldigt djupt förankrad i människor. Speciellt föreställningen om den plats vi lever på är extremt djupt förankrad utan att vi tänker på det. Den är del av ett bakgrundsbrus. Traderas ner generation för generation. Och det är också så att just den här sektorn, just kulturen, kulturarvet, är en sektor som under väldigt lång tid också varit tämligen politiskt ointressant. Kulturen har inte setts som en arena där en politisk strid ska komma att utspela sig. Det här innebär också att det fältet har släppts fritt för andra att tolka, att lägga beslag på, att göra till sin kärnfråga. Och om man tittar på olika former av radikalnationalistiska think tanks och miljöer. Om vi tittar på den mest extrema delen, det vill säga de nationalsocialistiska miljöerna som nu är så att säga samlade i form av nordiska motståndsrörelsen. Om man går in och tittar på deras program, om man går in och tittar på deras vad som står verkligen på deras sidor, vad som har stått där extremt lång tid, så handlar det om kulturarvet.
historien, tolkningen av historien. Det handlar om, de har på sina sajter, dagens historiska händelser till exempel. Ändlösa artiklar om kultur, om utställningar, om litteratur. Olika former utav kulturella aktiviteter. Vandringar och titta på olika minnesmärken eller fornminnen eller liknande. Och de har existerat i olika konstellationer sedan 80-talet och framåt. Just de här individerna, den här kretsen som fortfarande så att säga leder den här gruppen. De har också under de här åren genomfört mängder av aktioner just riktade mot kulturinstitutioner. Mot museer, bibliotek. För att just protestera, som de talar om den, gentemot den dekadenta kulturen. Den förödande kulturen, eller som de säger, den judiska kulturen. De är naturligtvis antisemiter i sin extrema form. Men just aktionerna som de genomför mot kulturinstitutioner, det är också någonting som accelererar. Där man flyttar fram positionen när man har såna här olika former av avspärrningsaktioner med band. Man kan dyka upp på föreläsningar, visningar och så vidare för att manifestera sin närvaro på olika sätt. De här är ju bara en aktör, men de är så att säga en extrem aktör. Vad är det då för historiesyn de står för? Vad är det för föreställningar som gör att kulturen är så extremt viktig för de här miljöerna? Jo, det är föreställningen om historien som en biologisk ödeskamp. En kamp mellan judar och arier. En kamp som ska sluta i Ragnarök. Förintandet av alla icke-arier och alla som definieras som förrädare och etablerandet av utopia. De är en i grunden millenarisk rörelse. Vilket ju nationalsocialismen i sin ursprungliga form också var. Och i den här föreställningen så finns det också väldigt starkt föreställningen om den gyllene tidsåldern, det förlorade paradiset. Då civilisationen, kulturen, har stått på sin höjdpunkt. De här har flera sådana perioder som så att säga symboliserar det förlorade paradiset. Dels är det då naturligtvis vikingatiden, den ses som den förkristna tiden. Man har en ambivalent inställning till kristendomen, det är ju trots allt en judisk religion. Men vikingatiden ses som det ursprungliga. Det arv så att säga som sedan har förändrats och förfuskats. En annan period är naturligtvis stormaktstiden. Men där är de fixerade vid stormaktstidens slut. De är fixerade vid undergången, förlusten av stormaktstid. Det är också en märklighet med den här miljön är att det som attraherar dem väldigt mycket, det är just undergångsscenarierna. På samma sätt som är de fixerade vid slutstriden om Berlin. Samma form av undergångsscenario. Också därför att de föreställer sig att det ska komma en ny generation som leder mänskligheten in i utopia. Och man talar också hela tiden om att det existerar en förtigen historia. En historia som museerna aldrig vågar ställa ut.
en historia som biblioteken aldrig vågar ta in, för de vågar inte köpa in de här böckerna som berättar om den sanna historien. Därför producerar de också väldigt mycket böcker. De har en enormt stor utgivning, de här nätverken av litteratur. Allt från diktsamlingar, romaner, faktaböcker. Man trycker och återtrycker väldigt mycket äldre vetenskaplig litteratur. Från så att säga 20, 30, 40-talet. Som just handlar om stormaktstiden, handlar om vikingatiden, handlar om järnåldern, stenåldern. Vad man säger då är så att säga en utrensad del av historien. En förtigen del av sanningen. Man producerar också egen litteratur. Man ger ut ganska mycket romaner som också väldigt ofta har just det här undergångstemat. Där man beskriver så att säga hur revolutionen kommer till Sverige, hur raskriget bryter ut, hur förrädarna likvideras, eller man beskriver hur man kan bli en kämpe, en rasistisk seriemördare och så vidare. Det finns en jättelik genre i, som det finns naturligtvis i andra länder också. Den är också gammal, den fanns också redan på 20-30-talet, den här formen av genre. Så att vi talar så att säga om inte om den här schablonbilden som väldigt ofta finns kring de här, att de är unga obildade killar som är lite allmänt stökiga, som egentligen inte har någon föreställning, för det har de har en väldigt klar bild av hur de vill se ett bibliotek, hur de vill se en utställning och vad det är som ska bevaras och inte bevaras. De är den extrema varianten. Sedan så finns det olika former av radikal-nationalistiska kretsar, mer av think tank-karaktär, där man inte har kanske nödvändigtvis alltid de här rasföreställningarna, utan där talar man om kulturer. Där talar man också om så att säga en förlust av ett kulturarv. Det här är nödvändigtvis inte uppfattningar som behöver vara extrema. Men som i vissa lägen kan bli det. Och som också kan utlösa olika former av kampanjer, olika former av reaktioner. I de här kretsarna så talar man om så att säga att kulturen har tagits över av identitetspolitik, av feminister, av minoriteter, på bekostnad av den vanliga svensken. Man talar om i termer av undanträngningseffekter. Att plötsligt så ska allting, som de säger, så där genuscertifieras och BTQ-certifieras. Allting ska plötsligt likriktas efter olika former av identitetspolitik som de talar. Och de ser det här också som ett sätt att man nästan lever i en diktatur där man måste förhålla sig till det här, där kulturarvet, det förflutna, har blivit någonting som är fult. Och de här börjar att formera sig redan under 80-talet i olika former av tidningar och tidskrifter som en också reaktion mot det början av 80-talets debatt, väldigt konstiga debatter om att den svenska flaggan skulle vara en symbol för rasism, att man bar en torshammare så var man säkert rasist och så vidare.
Därför att under den här tidsperioden så hade vi en debatt som i många stycken gick fel. Våra gamla symboler, vår flagga är ingen rasistisk symbol. De fornnordiska symbolerna är inte rasistiska i sig. De kom att kapas av nationalsocialisterna och göras till deras symboler. Men de är inte sådana symboler i sig. Vikingatida fynd med runor är inte någonting som är utslag för en rasistisk ideologi. Det är århundraden innan. Ett årtusen innan det görs till något sådana här former av symboler. Men ur den här föreställningsvärlden, där också sådana här föreställningar ingår, som att man får inte fira skolavslutning i kyrkan. Gamla svenska traditioner har försvunnit. Det är naturligtvis lite märkligt, eftersom skoltraditioner varierar från ort till ort och generation till generation. Men vi alla inbillar oss att så som det såg ut när vi var små och gick ut ur skolan, så har det sett ut överallt, alltid. Så är det ju naturligtvis inte. Men det finns en såna här föreställningar som nu aktiveras i allt större och större grad. Därför att vi ser just allt mer och mer kampanjer som har de här undertonerna. Och där finns ju också naturligtvis massor av människor som går med i de här kampanjerna, som inte på något sätt är engagerade i olika väldigt extrema organisationer. Men de härbärgerar de här föreställningarna. De tycker så här kring kulturarvsfrågor. De tycker att det är för lite svensk historia. Det är för lite vanliga svenskar. Det är för lite vikingar. Det är för lite krig. Det är för lite saker att vara stolt över. Det ska bara talas om förtryck och det ska bara talas om minoriteter. Men det ska inte talas om det som är bra med historien. Det vi ska vara stolta över. Väldigt mycket möter man sådana argument. Det finns en väldigt intressant ny studie som är gjord av en arkeolog som heter Fredrik Svanberg, i en bok som heter Älskade museum. Där han har gått igenom olika nätfora med debatter och diskussioner just kring kulturarvet. Kring svensk historia, kring utställningar, kring litteratur. Och tittat på vad det är det för frågor på Flashback, som numera får ses som närmast mainstream-debattsforum, kontra mer extremare forum. Alltså vad engagerar människor? Vad är det för historiska frågor? Och hur uttrycker man sig och hur kampanjar man mot kulturinstitutioner? Och den här studien, den tillkom just mot bakgrund av att Historiska museet hade ändrat lite grann i sin vikingautställning. Det hade kommit lite ny forskning. Och det utlöste våldsamma kampanjer och hot och liknande. Man fick stänga bloggar och sådant. Därför att det väckte sådana aggressioner. Men det är en väldigt intressant studium. Därför att det ger så att säga en inblick, och det är också den första en inblick i hur den här, vad ska man säga, kulturarvsaktivismen på gräsrotsnivå ser ut. Och det är också så naturligtvis att rätt som det är just uppstår lokala Facebookgrupper kring en utställning, kring föredrag som hålls på bibliotek eller någonting liknande, för eller emot. Och det är någonting som ni måste förhålla er till. Och det är också någonting som ni måste ha en sorts form av omvärldsbevakning.
krig, naturligtvis. Därför att kulturen är ju betydligt viktigare än vi tror. Och släpper mainstreampartierna kulturen, så öppnar man för väldigt radikala alternativ. Som de facto har en kulturarvspolitik. Det är liksom en del som ni kommer att få, ni har säkert mött redan nu. Olika former av propåer, olika former av aktivism. Och det här är också extremt svåra frågor. Vad är det som ska ställas ut? Vems historia? Ska man falla undan för olika former av aktivism? Åt olika håll, för den kan ju självklart komma ifrån andra håll också som kräver mer minoriteter, mer annan form av historia, mindre av det eller detta. Men en institution måste balansera. Men också vara medveten om frågornas sprängkraft. Det har också varit en del diskussioner under senare tid kring vilka böcker ska köpas in till biblioteken till exempel. Det är frågor som har även tidigare aktiverats, men inte då fått samma form av genomslagskraft som nu, vilket är också intressant. Det är plötsligt så blir de här frågorna någonting som också finns på kultursidor. Det utbryter betydligt större debatter, också principiella debatter. Vilket är bra och glädjande, för det betyder också att den här frågan inte lämnas till olika former av aktivism. Och det är också principiellt extremt svåra frågor att ta ställning till. Vad som ska köpas in eller inte, naturligtvis. Här finns, precis på samma sätt som i diskussionen kring en tidskrift som heter Nya Tider och Bokmässan. Nya Tider är en tidskrift som är i praktiken en sorts öppet forum för alla upptänkliga former av grupperingar. Den är en sorts gott och blandat i extremistbranschen, skulle jag vilja påstå. Den liknar många tidigare historiska projekt av samma karaktär. Vi hade en radiostation som hette just Öppet Forum. Där fanns allt. Religiösa antisemiter av olika slag, rasideologer, nationalsocialister, fascister, radikalhöger. Vanliga, arga människor som ringde in till deras telefonväkteri. Olika former av konspirationsteoretiker. Nya Tider är samma sak. Där finns fascister, nationalsocialister. Där finns väldigt mycket inslag också av alternativ medicin. Alternativa behandlingsformer av olika slag. Där finns en flora av konspirationsteoretiker. Där finns ett bokförlag som är knutet till den här tidskriften. Som ger ut just böcker på det här temat som jag talade om tidigare. Den förtigna sanningen. Det som biblioteken inte vågar köpa in. Det som förlagen inte vågar ge ut. Men vi vågar. Så att man har väldigt, och naturligtvis artiklar som är väldigt mainstream. Den är just ett öppet forum. Den går inte att klassificera ideologiskt. Den flyter. Det gör att den blir komplicerad att ta ställning till. I
Icke desto mindre så utbryter. Den har också tryckningsstöd, publiceringsstöd, för den uppfyller kriterierna. De statliga kriterierna. Och det har också tidigare nationalsocialistiska fängelsetidningar och andra har också fått bidrag. Precis naturligtvis som kommunistiska på sin tid. När kommunisterna var verkligen revolutionära och antidemokratiska naturligtvis. Därför att vårt regelsystem är konstruerat på det viset. Att man gör ingen värdering av innehållet i en tidskrift. Utan det är andra kriterier som avgör. I båda de här affärerna, både den kring vad ska biblioteken köpa in och hur ska bokmässan agera, så existerar också en annan fråga, och det är frågan om yttrandefrihet. Och yttrandefrihet, betydelsen av den har under senare tid förskjutits kraftigt. Yttrandefrihet idag betyder, om man ska tolka debatterna rätt, den betyder rätten att i alla sammanhang få framföra sina åsikter. I alla sammanhang få närvara. Och den tycks också i många fall tolkas som rätten att vara oemotsagd. Det är inte innebörden av yttrandefrihet. Det är inte innebörden av yttrandefrihetslagstiftningen på något sätt. Yttrandefriheten regleras endast mellan stat och individ. Det är alltså för förekomsten av en statlig censur. Att staten vidtar repression mot en individ eller en tidning eller en tidskrift. Det är en inskränkning av yttrandefriheten. Det är inte en inskränkning av yttrandefriheten om bokmässan hade sagt nej till Nya Tider. De har fortfarande kvar sin yttrandefrihet. De kan ordna en egen bokmässa med likasinnade förlag och tidningar och tidskrifter. De kan sätta upp ett bord utanför. Deras yttrandefrihet är inte på något sätt inskränkt. Det är också argument som finns i debatten kring vad bibliotek ska göra eller inte göra. Att all litteratur måste finnas tillgänglig på ett bibliotek och man måste köpa in någonting som medborgarna efterfrågar i yttrandefrihetens namn. Det är argument som väldigt ofta förekommer. Men ett bibliotek har inte skyldighet att tillhandahålla samtliga verk som har getts ut i det här landet. Det finns ett bibliotek som har det och det är Kungliga biblioteket. Efter leveransplikten. Men det betyder inte att varje enskilt lokalt bibliotek i landet måste inköpa varenda bok som har utgivits. Därför att den ska vara tillgänglig till medborgarna. Här finns väldigt mycket pedagogik att göra när det gäller att förklara hur regelverket de facto ser ut. Vad det är som gäller. Och att man naturligtvis kan få tillgång till allting via fjärrlån och liknande. Och det kan jag väl tycka ibland att professionen i många sätt inte är tillräckligt tydliga. Och också att inte folk så att säga högre upp i hierarkierna går ut och säger att ja, men nu förhåller det sig så här. Ingens yttrandefrihet är inskränkt. Sedan kan man naturligtvis diskutera på vilka kriterier ett lokalt bibliotek ska inköpa böcker. Om det ska vara så att medborgarna kan dra igång en mejlkampanj för att man vill ha in en specifik författare på ett bibliotek eller ej. En annan femma.
Men det är även bara för att existerar en sådan kampanj, så är det inte nödvändigt vissa år att man är skyldig att göra detta. Yttrandefriheten är en fråga där olika, de här miljöerna som jag har talat om också, precis som de har försökt kapa och i viss mån också lyckas retoriskt kapa kulturarvsfrågan, så har de också på samma sätt försökt kapa yttrandefrihetsfrågan. Därför att de har mycket, mycket målmedvetet framställt sig själva som de sanna försvararen av yttrandefrihet. Och det kan man se över hela Europa, att de har drivit mängder av yttrandefrihetskampanjer för olika människor som har dömts för hets mot folkgrupp till exempel, eller i de länder där det är straffbart att förneka folkmord för sådant. Och också yttrandefrihetskampanjer som handlar om att de inte blivit insläppta på mässor, inte blivit insläppta på föreläsningar, inte får komma till tals i olika sammanhang. Då gör man det till en yttrandefrihetsfråga. Och successivt har den här föreställningen om att yttrandefrihet innebär rätten att få säga vad du vill var som helst i alla sammanhang och helst utan att bli motsagd, satt sig i den offentliga debatten. Därför att vi hör de här argumenten från väldigt många håll idag. Och också har man där så att säga vridit perspektiven till att det är de som är en motståndsrörelse, de kallar sig också det, mot ett sorts yttrandefrihetsförtryck. Det är de som har berövats sina medborgerliga fri- och rättigheter. Det är de som är så att säga förföljda av PK-maffian, judarna, kultur marxisterna, eller vad man väljer, feministerna, eller vad man väljer. Marginaliserad. Och det är lite grann där vi befinner oss i den här kampen om kulturen. Och det finns naturligtvis också väldigt många andra aktörer som också vill vara en del av kulturen, av kulturarvet, självklart. Men vi måste vara medvetna om att här existerar nu en sorts strid, och det är också en strid som kommer att hårdna, misstänker jag. För det finns ingenting som tyder på någonting annat för närvarande. Och då blir också de här frågorna allt mer centrala. På samma sätt så blir de också centrala just därför att de här professionerna är de facto de som har källkritik som OS-gren. Kultursektorn, humaniora. De som också, kanske måste vi vakna upp och börja i större utsträckning ta del av samhällsdebatten och de här frågorna. Där tror jag att min tid är ute. Thank you.